Nej men hallå där, idag är vi inte ute och kastar disk i det kalla blöta vädret. Det är snart Halloween, det betyder ju pumpa time. Så jag tänkte så här va, jag ska ta och pumpa någonting discgolf för att jag ska pumpa någonting. Pumpa time! Så idag tänkte jag att jag ska karva ut någonting discgolf-relaterat i den här pumpan. Vi ska göra en discgolf-korgs-pumpa-lykta. Nu kör vi. Jag vill börja med att säga när det kommer till pumpa-karvning. Jag har gjort det en gång tidigare, det var för 2 år sedan. Då gjorde jag min logga som man kan se här. Kan väl lägga in en fin bild, så här var den. Så att jag är ingen expert på det här kan jag säga, men jag ska göra mitt bästa. Jag köpte så här pumpakarvningskit när jag gjorde det här förra gången, kolla. Här har vi tools alltså. Har legat och tagit upp plats i lådan i snart 2 år. Äntligen kom de till användning igen alltså. Då såg jag ett tips. Vanligtvis så brukar man så här karva här uppe. Så det är mycket smartare tydligen att ta bort botten istället. Ta bort botten och sen ut med allting. Jag vet inte. Vi ska prova. Då måste vi börja med att göra lite hål. Nu var jag ju så stolt över att jag hade mitt kit här. Men jag kommer inte ihåg vad man ska använda. Kanske lite större hål än det. Sen tar vi den stora sågen. Fick jag pumpa i ögat också. Pumpa saft i ögat. Not very nice. Just sen kommer den här pumpalukten. Den är trevlig. Ja, det är så jävla nasty med pumpa alltså. Kolla på det här. Det smakar lite. Vi ska nog göra ett ännu större hål. Tror jag. Jag bara tog en vit t-shirt med det. Skvätte pumpa överallt. Undrar hur stort hål man ska göra. För er som inte har tittat in i en pumpa tidigare. Nasty. Så nu ska vi ta och gröpa ur den här. Skulle jag kanske kunna få en slev. En sån heter det. Spaghetti. Så där är jag nu. Då börjar vi känna igen oss. Nej men vi har ju aldrig varit så nära som nu. Den här luktar inte lika illa som den förra gjorde faktiskt. Det här luktar bara lite pumpa. Jag tror den andra kanske hade varit lite dålig. Vad tycker ni om min fina korg förresten? Den blev lite upphiffad. Lite Halloween-stämning. Lite fina spindlar och spindelnät. Sådär. Passar ju bra att det också är lite rost på korgen. Kanske någonting för 2023. Införskaffa en ny träningskorg. Den har sett sina bästa dagar den där. Nu så, nu är det inte mycket kvar så ska vi börja rita på pumpan. Det finns ju lite kvar va? Men jag har sett någon tant på Instagram eller vad det nu var. Som körde med en elvisp. Nu ska vi se, vi får ta den här knät och får se om vi kan. Jag fick pumpa i munnen, det var inte nice. Men jag tror vi har lossat på lite grejer nu. Det är bra. Ja, men det där var faktiskt effektivt. Så det där kan jag rekommendera. Den lossade på väldigt mycket av de här spagettihårsåna som finns i pumpan. Är det här man äter när man gör ska jag, det är det här som det smakar. Ja, lite. Det ser inte sådär superaptitligt ut. Man tycker man tar hur mycket som helst varenda gång. Sen kollar man ner. Men det har inte hänt så mycket. Vilken onödig frukt, pumpa. Eller är det en frukt eller en grönsak? Pumpa, är det frukt eller grönsak? Jag vet inte. Säger du, kommentera. Frukt eller grönsak? Inte kolla på Google. Inte kolla på Google. Du, skriv direkt, vad tror du? Frukt eller grönsak? Ingen fusk. Här skulle man gjort som tv-kockarna. Här skulle man gjort innan. Gå inte in med handen. Det var ingen bra idé. Nu har jag gjort det. Så nu. Hur känns det? Alltså det känns...
Det känns som, om du tänker dig, om du har skalat morötter, rivit morötter. Men istället för att de är lite så här blöta från vatten så är de blöta med så här baconfett typ. Det är så här. All right. Jag vet inte om vi kanske kan börja. Det här är ju en sån här scooper. Scooper upp. Kan vi rispa lite på kanterna så här. Det här var sjukt effektivt. Nu snackar vi, nu är vi snart klara. My god. Nu så ska vi se om vi kan pricka soptunnan och inte golvet. Ja, men det där alltså, nu väldigt lite på golvet ändå. Sista dragningen med den här så ska vi börja rita. Ska vi börja rita. It's pumpkin time. Okej, jag är nöjd. Oh my god. Nu ska vi göra oss på att rita på den här. Okej, vi kommer freebase här. Jag ska bara kolla på baksidan om det går att sudda. Ja, det går. Så det kanske inte är den bästa pennan. Nu ska jag alltså rita. Vilken sida är snyggast? Här. Nu ska jag frihanda en discgolfkorg på den här. Nu ska vi se. Nu kanske ni tänker så här att varför har den inte skrivit ut så han kan bara trycka på liksom och köra? Pumpa ju rund, vet du. Tar man någonting och bara trycker på, det kommer se jättekonstigt ut. Man måste ju på något sätt följa pumpan. 2 hours later. Ja, det där är inte så tokigt. Den här kanske behöver komma ut lite mer så. Den sidan, för att det ska vara even Steven. Nu så. Ja? Det var inte så dåligt. Eller hur? Det var inte så dåligt. Vad säger du? Kanske lite större. Lite större? Ska bara det här vara större på sidan där som det här eller? Vad tänker du? Alltså högre och bredare. Högre och bredare. Nu har vi omvänt. Det ser inte ut som en korg. För nu vart den för bred. Jag vet inte, men jag måste göra. Ja, men jag ser att när jag suddar här nu så går inte allting bort. Så det här är nog sista chansen. Nu får det bli som det blir. 3rd time gilt. 3rd time gilt. Several song-filled hours later. Sådär, det här ser mycket bättre ut. Nu skiter i vad ni säger. Nu är det här vi kommer köra på. Här har vi den. Okej, nu ska vi börja och... Var ska jag börja någonstans? Jag kommer börja här inne för att det här ska ju bort mellan kedjorna här. Jag vill minnas när jag gjorde det här förra gången så fick jag ett tips. Och tipset var då att man skulle ta det här minsta först. Det kan vara så tipset åt andra hållet att jag skulle börja med det största först. Någon av den var den. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men min logik säger att vi kommer helt enkelt att försöka gå. Ta bort det här som är längst inne här först. Jävlar vad tjock den var. That's what she said! Det är olidligt spännande det här alltså. Nej! Se, när man börjar känna sig lite kaxig, vet du, då... Det är lugnt, det var bara lite på stolpen där. Det gör ingenting, för det är många som har träffat här med disken. Då kan det bli så där på korgen. Det är ingen konstigheter. Okej, vi har vårt första lilla hål här. Let's go! Nu måste vi tänka här nu så att vi inte tar bort någonting som vi inte ska ta bort. För att jag har bara en pumpa, så vi har bara en chans nu. Jag är lite, den här rör sig, lite rädd att jag ska... Okej, kan jag få bort den här nu? Kolla, titta vad vackert, eller vackert vet jag inte om jag, det kanske var att ta i.
Nu är det pumpamys, nu är det pumpamys. Nu är det pumpamys, nu är det pumpamys. Nu måste vi vara extra försiktiga här nu. Vi kommer bli av med en kedja. Nu är vi sjukt försiktiga här nu. Har vi någon superlim? Vart är jag? Där är jag. Det var mitt finger. Det var inte så skönt. Nej. Okej. Okej, snälla säg att det går att sätta tillbaka den här. Titta vad fint. Ja, ah, men det gick bra ändå. Han sitter kvar där. Vi får väl sätta lite kludd kanske. Det är en superlim eller där, men den sitter där. Det här kommer bli den finaste pumpan som någonsin har skådats alltså. Nu ska vi ta the outside så här. Och sen så ska vi rensa och göra rent. Snygga till in lite grann, lite ut flaggan. Sen så är det, peachy keen. Sen är vi klara. Ni vet, man kollar på en YouTube-video, då vet man ju liksom, åh, det blir så snyggt och det är som ett Instagram-grejer och allting är så perfekt. Inte här. Det är inte så vi jobbar här. Här jobbar vi med mediokra grejer. Ingenting är perfekt. Allting är någonstans... Det är inte sämst, men det är inte bäst. Så kan vi säga. Håll andan nu. Håll andan. Kommer kolla på den här snubben som har sönder en pumpa i 15 minuter. Så blir ingenting kvar. Det här kommer vara svårt här nu. För jag inser att det kommer vara väldigt tunt här. Alltså man blir lite skraj när man drar så här. Sen ser man att den bara plopp, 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 att den bara rör sig så där. Okej, nu håller vi andan. För nu börjar vi närma oss till den här kommer ploppa ut. Och kan det sitta fast någonstans? Är det där eller? My god. Den hel. Inte så shabby alltså. Not so shabby. Kolla älskling. Titta. Det gick. Om du inte gjort ett tumme upp på video än så passar det bra. Om du fixar det här nu, scrollar ner och fixar det här, så ska jag bara fixa det här så länge. Så är vi snart klara sen. Och titta, sånt här har vi aldrig sett förut. Ja, men jag måste säga att jag tycker att den är lite läcker alltså. Lite läcker. Nu karvar jag ut insidan här lite grann så att kanterna bara blir lite tunnare. Det gör att det blir lite snyggare, tycker jag. Jag vet inte. Jag vågar ju inte röra själva korgen, det kan jag ju säga. Pretty nice, eh? Om du frågar mig, jag är ingen expert. Jag tycker den här var ganska trevlig. Jag tyckte det ser bra ut. Nu ska vi då göra flaggan. Och det kan vi gröpa ur med det här gröpverktyget, tänkte jag. Så, nu ska vi försöka tvätta bort det svarta. Pretty nice. Pretty good alltså. Det kan också vara ett monster, säger jag. Det ser lite så här. Det ser lite monstrigt ut. Nu så, vi måste ju tända det här. Vi måste ju kolla.
men jag tycker det där är läckert alltså. Jag är nog ganska nöjd med vad jag lyckats åstadkomma här faktiskt. Nu är det dags. Alltså det är ett tappert försök. Jag menar, jag går ju på, vad säger man? Uncharted lands. Jag banar ny väg. För pumpa kalvare världen över, Sverige över. Så sitter vi här och ska tända ljuset på julafton. Jag som är discgolfens vice. Så placerar vi den gyllene pumpan över ljusen. Ja, här har vi den. Discgolfkorgen alltså. Så det var den som vi hade bjudit på idag. Här har vi Sveriges, världens kanske första discgolfkorgspumpa lykta. Tack för att du kollade på videon. Prenumerera på kanalen om du gillar discgolf och du inte har gjort det redan. Så ses vi i nästa video.